Idag. Idag. Idag är det soligt och varmt. Idag är det soligt och varmt. Idag är det soligt och varmt. Tack. Tack. Tack för hjälpen. Tack för hjälpen. Tack för hjälpen. Vatten. Vatten. Kan jag få lite vatten, tack. Kan jag få lite vatten, tack. Kan jag få lite vatten, tack. Hjärta. Hjärta. Hon har ett stort hjärta. Hon har ett stort hjärta. Hon har ett stort hjärta. Godnatt. Godnatt. God natt, sov gott. God natt, sov gott. God natt, sov gott.